I ett land och i en skog och i en liten stuga bodde internationella igelkotten Ivar. Innehavan inuti var inte ofta inne. Ivar ville vistas i vartenda land som finns på i. Ideligen pilande till Island och Italien. Från Israel han irrade av misstag till Bulgarien. Dirodi, dirodi. Ivar ilade så att han nästan föll i kull till Irland och Irak, Iran och stora staden Istanbul. Men när han kom till Indien så längtade han hem igen och stod snart vid sin grind igen. En ivrig globetrotter på